Hej! Frida Gustafsson heter jag och i vår kommer jag hålla en studiecirkel online om community organizing. Jag har hela mitt liv aldrig riktigt kunnat acceptera när något är fel, men aldrig känt att jag har verktygen till att kunna förändra dem. Fram tills jag lärde mig om community organizing, vilket jag gjorde när jag bodde i Storbritannien. Först pluggade jag statsvetenskap och fick en filkandidat och sen arbetade jag som community organizer. Och jag är så taggad att få göra den här studiecirkeln i Katrineholm. Jag började använda den när jag själv var arg över något. I Brighton så gick bussarna aldrig i tid. Och när de gick i tid så var de alltid fulla med folk. Så man kunde aldrig hoppa på dem i tid för att komma till föreläsningar på universitetet jag pluggade. Så jag och ett gäng andra startade en kampanj för att få bussföretaget att se till att det fanns fler bussar och att bussarna gick i tid. Och när vi först började så var det ju så många studenter som i flera år hade pratat om det här problemet men aldrig känt sig mäktiga nog att förändra det. Men på bara några veckor lyckades vi få uppmärksamhet från bussföretaget och till och med ett möte med dem där de kom överens med oss att se till att det fanns fler bussar och att bussarna gick i tid. Jag tycker det är så häftigt hur den här metoden kan användas för att bygga makt bland grupper som tidigare inte har känt att de kan förändra problemen som de står inför. Och jag tror att vem som helst kan använda den. Så jag är så taggad att få ta med den här metoden till Katrineholm, till er. Och jag hoppas att ni tar med er problemen som ni kanske är arga över. Eller känner att ni inte kan förändra. Eller de som ni känner att de inte kan förändra. Så ser vi vad vi kan göra med dem. Jag ser så fram emot det och vi ses i vår.